För mig finns det en fråga som är viktigare än alla andra. Och det är att stoppa miljöförstöringen och stoppa klimatförändringarna. För om vi inte löser den frågan, då blir allting annat så mycket svårare för våra barn och barnbarn. Vi har under sommaren i Sverige flera känt av lite grann av vad klimatförändringar kan innebära. Vi har sett extrema skyfall, översvämningar och den värsta skogsbranden i modern tid. Jag vill inte att när våra barn om 20 år frågar oss, men vad gjorde ni? Ni visste ju att vi inte har ett svar. Vi vet vad som orsakar klimatförändringarna. Vi kan minska klimatutsläppen. Det går om vi börjar agera nu. Men frågan är, ska vi låta våra barn stå med hela problemet? Röstar du grönt i september i år så kommer vi få en regering där Miljöpartiet jobbar för att minska miljöförstöringen, att satsa på skolan och se till att fler får jobb. Vi kan göra det tillsammans.